Sändningen presenteras av Västerviks kommun och CCM. Idag är det den 23 juli. Det är 58 dagar kvar till seriepremiären av Hockeyettan och hemmamatch mot Varberg Hockey. Jag har med mig Victor Lindell här i Studio Ice. Och ja, Victor, hur går dina tankar inför den kommande säsongen? Jag tror det kommer bli en riktigt rolig säsong. Det kommer vara tajt från början och varenda poäng är viktig att vara med sig. Det blir jämnare serie i södra serien. Du är tillbaka i moderklubben efter en säsong i Nyköping, 3 säsonger i Frölunda och en säsong i Nordamerika i Brocking Blizzards juniorlag. Och även några landslagsuppdrag under tiden då i Frölunda. Vad kommer hockeypubliken i Västervik att få se från din sida i vinter, dina styrkor och så vidare? Ja, jag hoppas jag kan bidra med bra fart och bra passningsspel och även ta pucken mot mål. Sen ja, jobba hårt, självklart. Så det är väl det. Hur känns det att vara tillbaka då där allting började i ishallen där de första skridskoskälen togs? Det är självklart jätteroligt. Det är alltid speciellt att komma in här på något sätt. Så det ska bli spännande. Kan du beskriva eller beskriv hur det är att vara hockeyspelare i nordamerikanska juniorligor jämförelsevis med att vara i Sverige? Vad det gäller ja, träningar, matcher, runt omkring och så vidare? I Sverige så har man det lite bekvämare eller lite finare omklädningsrum och bättre gym och sånt där. Bättre organisation så sätt. Och sen tränar man i Frölunda tränar man väldigt hårt varje dag fram till slutspel. Körde vi ett fyspass och ett ispass. Och ibland även HG-pass med skolan. Och sen i USA är det mer fokusering på matcher från början. För det är lite tajtare där mellan lagen. Så vi hade bara 1-2 fyspass i veckan med laget. Och då var det mer fokus på snabba fötter och komma igång, liksom få upp benen. Sen var det ispass varje dag fram till fredag, lördag då vi spelade. Så var det ledigt söndag. Så det var lite slappare med träningen där i USA på ett sätt. Men samtidigt var det tuffare. Det slet mer på kroppen och mer matcher och längre träningar på isen. Ja, så återhämtningen behövdes mer där borta helt enkelt kan man säga. Ja, precis. Och ja, som sagt i Frölunda så vi var så pass bra så att vi kunde köra på hårt fram till jul och sen sänka lite och sen sänka ännu mer till slutspel. Vi hade ändå bra krafter att komma med till helgen. I Nordamerika då i den juniorligan du spelade var den eller ja, reste ni över hela USA och Kanada där eller var det delar av det? Nej, det var bara runt Minnesota och ja, vi i South Dakota och sen så var det väl något lag i North Dakota tror jag. Ja, du har ju som vi har nämnt här då erfarenhet av Frölundas fysträning och så vidare. Nu har du kört här 2 månader där jag var med Västerviks fysträning här och Anders Dahl i, som cicerone. Upplever du några skillnader och hur står sig Västerviks försäsongsträningar mot Frölundas? Jag tycker det har varit bra här i Västervik. Vi har kört på hårt. Sen är det lite skillnad på förutsättningar eftersom där har man sommarlov liksom, och så vi tränar ju tidigt på sommar. Så körde man liksom 2 timmar och sen var man klar för dagen. Här är ju folk som jobbar och sådär så det blir ju lite kortare för man har familj och eller vissa har familj och sådär. Så nej, jag tyckte det har varit bra här. Det var också din första säsong i ett rent seniorlag då. Vad tror du kommer vara den stora skillnaden jämfört med vad du har stött på tidigare på en hockeyplan? Ja, jag vet inte riktigt men jag tror det är mer tänkande spel. Lite går inte riktigt lika fort men det är mer man tänker innan man ska göra det bättre passningsspel som jag har fattat det, hört. Men vi får se.
Ja, det lär visa sig. Hur mycket har du följt Vik under de här åren när du har varit borta från stan? Ja, de första åren följde jag inte så mycket. Det var att man gick in och kollade på stats ibland. Sen nu sista året här när det gick bra så kollade jag de matcherna jag kunde i alla fall. Hela kvalserien och playoff-matcherna och lite i allettan också. Så lite har jag hängt med i alla fall. Mm. Du var också ganska snabb på att signa på för Västervik här inför kommande säsongen. Mm. Var det ett lätt beslut? Ja, det var det. Det var inte så mycket att tänka på. Det kändes rätt att komma hem eftersom det var, ja, det blev det som gällde liksom. Så det var enkelt. Motståndarna vinter då, du bedömde, vi berörde dem lite här tidigare då, att det är en jämna och bra serie, men har du någon koll på lagen och lite så här deras styrkor och vilka som kan förväntas bli topplag? Nej, egentligen inte. Eller jag vet vilka några är i Kallinge, så Kallinge tror jag kommer bli riktigt bra om de får ihop gruppen. Annars har jag väl inte så jättebra koll. Kristianstad verkar bli ganska farlig. Annars så har jag ganska dålig koll runt om. Vi tar dem som de kommer med. Ja. Har du några av dina tidigare lagkamrater då, från tiden i Frölunda bland motståndarna vinter, vad du vet? Ja, jag har några som kommer spela i Varberg. Ja. Sen är det en som är klar för Tyringe. Så lite spelare man känner igen. Kanske även finns motståndare då i de andra lagen som har spelat mot i Superelit förut. Ja, jo, det stämmer. Det är där man känner igen några från, eller som ska hamna i Kallinge. Då. Ja, annars så vet jag inte heller. Men det är väl, det kommer vara några stycken, tror jag. Jag tror. Vi tar dem som de kommer också. Kanske en svår fråga för dig, men alla får den. Vilka förväntningar kan vi ha på Västerviks A-lag den här säsongen? Ja, jag tycker man ska förvänta sig att man ska vara bland de bättre. Ett topplag då, eftersom de gick så pass bra och långt som de gjorde förra året. Och många har stannat och jag tycker truppen ser stabil ut och bra ut. Så jag tycker man kan ha höga förväntningar. Att vi, ja, det blir jävligt tajt där med allettan och det, men jag tycker vi ska hamna där. Eller? Du kommer inte spela i tröja nummer 58 även om vi lånar ut dig till det idag då, utan i vilken tröja kommer vi få se dig? Nummer 19. Nummer 19. 27 var många som hade tippat innan då. Pappa Peters gamla tröja, det var aldrig aktuellt eller? Jo, det var det. Men jag tänkte att jag ville testa något nytt så det fick bli det. Avslutningsvis då, om du ska välja något ögonblick här från tidigare säsonger som har, ja, som har påverkat dig, som du tittar tillbaka på bland som hockeyspelare och ler lite extra, vad kan det vara? Men jag tyckte vi åkte iväg i Ryssland och spelade någon turnering med Frölunda i 20. Den var riktigt rolig. Även om det inte gick så bra för oss som lag så var det väldigt roligt. Ja, TV-pucken var också självklart rolig. Annars har jag inget sånt speciellt. Ja, ganska okej minnen tycker jag faktiskt, om man ska säga så. Mm. På återseende igen om 58 dagar, klockan 16.00. Varberg Hockey gästar Plivitridhallen. Viktor är tillbaka, jag är här, är du?